Gudasaga är ett rollspel som utspelar sig i fornnordisk mytologi där spelarna ges möjlighet att spela gudar eller andra gudaliknande väsen. Spelet är konstruerat av Kristoffer Warnberg och Lukas Falk och är utgivet av det alldeles nystartade Bläckfisk förlag. Utgivningen föregicks av en framgångsrik Kickstarter-kampanj. Gudasaga är till formatet en bok i hårdperm om cirka 150 sidor i svartvitt tryck. Den är solid och stadig och ligger bra i hand och är enkel att slå upp och läsa både stående, sittande eller till hälften liggandes, exempelvis i divan eller säng. Boken är faktiskt asbehändig som det på framsidan lite skämtsamt står skrivet. Förlaget har verkligen inte snålat på bokens fysiska kvalitet. Sidorna är fina och trycket är klanderfritt. Jag gillar omslagsbilden, gjord av Jeffrey Thompson, som illustrerar någon hjälm och skäggprydd hjälte eller gudom. Precis sådana som spelarna gestaltar i Gudasaga. Jag tycker för övrigt att teckningsstilen känns helt rätt för den så kallade vikingagenren. Reglerna i Gudasaga är av mycket enkel art och de ryms därmed på några få sidor i boken. Ett äventyr i spelet kallas för en saga. En sådan består av diverse hinder, benämnda prövningar som spelarnas gudar stöter på och måste klara för att komma till sagans slut. Att övervinna en prövning görs genom att slå 8 eller högre med 2 sexsidiga tärningar. Tärningsresultatet kan modifieras om rollpersonen exempelvis dragit på sig högmod eller om någon annan spelare påtalar en svaghet som rollpersonen har. På så sätt kan, och uppmanas, spelarna sätta små käppar i hjulet för varandra. Det tycker jag medverkar till att betona en lättsammare ton i spelet. Målet för varje saga är att ta sig till slutet av den medan du anskaffar så mycket ära som möjligt till din rollperson. Principen är mycket enkel att lära sig, ja, nästan så att till och med jag kan memorera och hålla den i huvudet. Layouten är mycket vänlig mot ögonen och lättläst. Sättningen är stilig och tydlig. Texten flyter bra då jag läser den och boken känns utmärkt korrekturerad. Dock blir språket lite torrt i längden. Det är bra skrivet men något entonigt. Men det är åtminstone mycket konsekvent, vilket är bra. Med tanke på att det i Gudasaga finns så många namn som dyker upp så hade det varit mycket värdefullt om det i boken funnits ett namnregister. Det blir lätt en hel del onödigt bläddrande om jag exempelvis letar efter stycket som handlar om figuren Djoser och jag inte kan minnas om vederbörande lever i Vanheim, Utgård eller annorstädes. En jobbig uppgift för en spelledare med svag memorationsförmåga. Bilderna som dyker upp på sidorna i Gudasaga är generellt fina och stämningsfulla. Att boken har 8-9 inlagda illustratörer märks inte. De är konsekventa i stilen och jag kan inte hitta någon bild jag stör mig på. Många bilder kan jag mycket väl tänka skulle kunna vara inristade på en run eller bildsten från den aktuella tidsepok som spelet Gudasaga är inriktad på. Mitt intryck är att Gudasaga i största grad passar sådana rollspelare som redan är asnördar, om man får säga så. Samt sådana som uppskattar en god skröna och att medverka till att skapa en sån. Jag tycker också att Gudasaga lyckas med det, att ge många spelare de möjligheter som behövs. På så vis är spelet mycket spelbart. Det här med att spela fornnordiska grudar är inte min grej. Däremot skulle jag gärna se att någon experimenterar eller tweakar lite med Gudasaga så att det blir något intressantare. Exempelvis så skulle Gudasaga kunna baseras på Tage Danielssons mytologi, vilken skrevs på 70-talet. På så sätt skulle Gudasaga kunna bli ett humoristiskt eller satiriskt spel och kännas mer intressant för mig. Själva reglerna skulle inte behöva ändras alls för att passa i ett sådant sammanhang. Gudasaga är en både tjusig och spelbar produkt. Det må ha en bekant traditionell sagovärld, den gamla nordiska mytologin, men sticker ut en del med sin simplifierade regelmekanik. Gudasaga belyser i mycket högre utsträckning den berättande än den tärningsrullande sidan av rollspelande. Jag skulle absolut kunna tänka mig att spela Gudasaga om tillfälle ges, men det kommer sannolikt aldrig bli topprioriterat av mig.
Det är ingen tvekan om att Bläckfisk förlag satsat på produktionskvalitet. Även om inte Gudasaga är ett spel som är skräddarsytt för mig eller min smak, så har det gett mig en fin inblick i förlagets förmåga. Jag tänker absolut slänga en kik på Bläckfisk förlags övriga produktkatalog. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.